Hallå! Gillar ni att livea på Prolog? Härligt, då ska vi göra ett live nu. Jag vill att ni blundar och tar varandras händer. Och nu ska ni tänka er, det här gäller även er i bion, för jag vet att ni livestreamar. Nu ska ni tänka er att den ni håller i handen, det är någon ni är väldigt kära i, som ni tycker väldigt mycket om. Det är lite poly här som ni håller två händer, men jag hoppas ni köper det. Så ni ska tänka att det är någon ni tycker väldigt mycket om. Hur känns den här handen ni håller i? Känns den bra kanske? Okej, då ska vi byta nu. Nu är de här händerna ni håller i, det är någon som äcklar er lite. Någon som vill liksom ta på er lite, som kanske är lite svettig. Och det är lite jobbigt. Så. Tack så mycket. Nu kan ni öppna era ögon. Öppna. Tack! Gillar ni såna här känsloupplevelser, då ska ni komma på Stockholms scenariofestival. Det är ett konvent som bara har live, rollspel, friform, interaktiva experiment, vad ni nu vill kalla det. Men det är inga workshops, inga föredrag, utan man bara spelar hela tiden. Och gärna lite så här emotionella saker. Det är roligt. Så det är 13-15. Har jag fått upp någon bild, Peter? Ska jag trycka? Fan vad bra. 13-15 november. Så då har vi en hälften gamla scenarion, hälften nya scenarion. Och vill ni skriva något nytt, gör det. Skicka in till oss ett förslag innan 1 juni. Och det är jag, Kajsa Greger och Martin Råteskiren som håller det och försöker välja ut. Så vi får en bra blandning med lite olika typer, så det är kul att spela. Och sen håller vi till i Stockholm på Långholmens folkhögskola där det är... Där man bor hemma men kan komma och spela på dagen, eller så kan man bo hos kompisar. Och så kör vi och spelar så man får massa upplevelser. Ja. Och vill ni spela något från föregående år redan nu? Ni bara, shit, den här handhållarövningen var så emotionell och djup så att jag vill gå hem och spela mer. Gå in på vår hemsida scenariofestival.se så kan ni ladda ner scenarion och spela med era kompisar. Och sen så syns vi allihopa i november i Stockholm. Hej då!